Tjena alla bajare, nu är det snart bara en månad kvar till 14 december under den legendariska matchen på Nya Söderstadion. Nu har vi sålt 1839 biljetter och det är en bit kvar upp till 15 000 rekordet som vi ska slå. Så gå in och köp biljetter, Forza Bajen.